Åh helvete, vad var det där för smäll? Såg ni? Hej och välkomna till den 8:e sessionen. Vi hade lite prat bakom kulisserna vad som egentligen hände förra gången. Man kanske borde kollat på det själv. Vi började vid gryningen, kom tillbaks till kyrkan i alla fall. Men det var... För ni har inte slagit något för läger. Så ni verkligen över kyrkan förra gången? Hur många kommer ihåg det? Jag är inte säker. Eller kyrkan, biblioteket sa du. Det var väl någonting vi stannade vid biblioteket. Ja, för att ni lyckades köra en cirkel. Vi kanske bara lagade bilen förresten. Vi slog nog bara läger ett pass gjorde vi. Så att det borde vara ganska sent nu. Ja. Ja, i så fall. Och så hittar vi exploderande bil. Ja, och snubben i buskaget. Men det var innan. Det var innan. Ja, okej. När vi rullade ut bilen ur när vi det var första vändan. Ja, precis. Ja, okej. Då hittade vi bilen i buskaget och sen åkte vi ner och så skulle vi köra mot Skinnskatteberg. Eller Skinnskatteberg och då åkte vi vilse här ner sydväst. Och nu visar han bilden. Åkte vi vilse här ner sydväst. Kom in i byn igen. Här. Och sen drog vi vidare mot Skinnskatteberg igen. Tog nya tag. Och då borde det vara ganska sent på dagen, tänker jag. I alla fall eftermiddag, tidig kväll. Eller? Ja. Ja, det var lite turer och sånt. Det var lite dimma och sånt. Men jag kommer inte ihåg att ni har sovit ut än riktigt. Nej, men det har vi nog inte gjort. Och dimma var ju innan när vi åkte ut från bilen. Precis. När vi hittade bilen här. Nej, vi har inte fått tillbaka stressen. Nej. Så det är nog framåt kvällen, tänker jag. Och framåt kvällen då så är ni med om en explosion i alla fall då. Just det. Om jag kommer ihåg rätt. Där har jag i alla fall sparat i loggen här för det var en incident som inträffade här. Ja, ni ser en jeep flyga upp i vädret och landa på sidan brinnandes. Jag kan ta upp och visa den här bilden här. Och inte vi ner i en sjö också? Nej. Ja, det var ju kvällen innan. Det var nog 3-4 spelträffar sen, eller 2-3 spelträffar. Ja. Men den bilen ser ni då precis framför er på vägen då. Det var någon som krälade från bilen. Precis. I rysk uniform har jag för mig. Ja. Eller var det bara bilen så var det? Ja. Då har vi settingen klar lite i alla fall. Bör vi säga vilka vi är? Nej, det står ju här det viktiga i era karaktärsnamn nu. Även Trigger-Henry och Winer-skylten som försöker arbetas bort. Jag tycker ju ändå lite, det kan ju pika här att det finns ju en till som inte riktigt har en riktig alias. Drew tänker jag primärt på. Han har kommit ut undan lätt. Sneaky menar du? Sneaky? Ja, det kanske. Det är kanske han som får Snickers som tilltalsnamn. Det var ju han som hade Snickers från början. Snickers. Ja, kan så vara. Ni rör framåt här då. Jag tänkte man kan slå upp den här scenen här. Så det är inte riktigt mörkt hur mycket det är, men det blir lite skymning så jag drar ner lite så här då. Om det är oktober-november så börjar det väl bli mörkt, tänker jag. Jag ser, ja precis. Det är ju till och med, där borta är han, ja. Åh helvete, vad var det där för smäll? Såg ni? Ni ser jeepen här framför er på vägen där. Det är en krater som den landat. Den flög upp lite och landade här i kratern. Henry, är det ryska uniformer de har på sig? Det ser ut att vara ryska, eller sovjetiska, vi säger Sovjet finns det är inte Ryssland. Det är nog viktigt att poängtera skillnaden i den här spelvärlden. Jo, men det ser ut att vara sådana kommunister. Kommunistuniformer? Ja, precis. Drew och Winer.
ta och hoppa ur bilen och cirkla från varsitt håll. Ta det försiktigt. Jag misstänker att det kan finnas miner här. Ja, det finns inget skydd på högersidan. Cirkla på vänstersidan båda två. Ja. Och se vi tar det försiktigt. Alltså, jag betoning försiktigt. Och ta skydd i kraten där nere. Skitstor cirkel. Du har lite koll på minor och sånt, hoppas jag. Nej, inte ett dugg. Ja, det är bra någon är ärlig här i alla fall. Vi tar det lite försiktigt då. Ja, skitstor cirkel. Jag såg fram bilen försiktigt. Det gjorde jag inte alls. Nu har jag unpausat så det borde kunna röra mig. Är det någon som hoppar av så jag slänger in era gubbar så att ni får... Ja, gör det. Ja, jag kör den. Nu blev det 3 stycken. Vi alla Jane. Nej men vadå? Vad hände här? Nu är det något konstigt på gång. Alla blev verkligen Jane. Ja. Jane har tagit över. Ja. I'm a Borg. Det här är... Oh no. Åh nej, jag har gjort en update. Jag tänker i alla fall att jag kör fram till träden här och sen avvaktar medan de smyger runt i buskaget och kraten där. Ja, ni får köra bilen så länge ni andra då. Jane, du får göra allt idag. Yes! Ja, men jag tänker att Drew och Jane är väl i närheten av varandra och vi håller oss väl i bilen tills vidare. Det blir väl bra. Jane och Jane. Spring runt. Det där ser ut att vara en mark. Ja. Det är ju en krater här också. Ja, men precis. Det här känns ju inte bra. Det kan ju vara ett minfält här. Men du vet ju att minor inte exploderar 2 gånger på samma ställe. Ja, men det kan ju vara en annan mina på vägen till en sprängd. Nu tog jag en och satt i bilen. En Jane är i bilen. Alltså, men... Jane i bilen. Nej. Jag kan bara säga att kommer ju bli jäkligt mycket sämre på min läkarvårdshantering ifall jag sprängs i luften. Men bli inte sprängd i luften, följ order. Ja, och ordern innefattar att det inte... Att du ska smyga försiktigt här i kanten, här nere, hit och avvakta och försöka se vad det är för någonting. Och så om det är något farligt så kommer vi fram med stora kanonen. Skrid till verket nu, annars skjuter jag dig. Jane, det är nog bäst vi går. Så jäkla arg den där snubben. Tänk att jag delar en Snickers med honom. Jävla britter alltså, de förstår ju inte vanlig engelska. Vad pratar de där egentligen, Henry, i Storbritannien? Är det inte brittiska? Så jävla arga de amerikanarna. Så jäkla... Man kan ju undra. Amerikan. De dricker för lite te. Men alltså du är säkert en europé någonstans i botten. Det ser man på det. Du har en sån här europeisk näsa och pannben. Mina föräldrar var ju för sig invandrare. Ja, precis. Har det värsta bondingsnacket nu medan vi är i ett skarpt läge? Höger eller vänster? Om den här kraten? Ja. Men då får vi väl gå i då. För det sprängs ju inte 2 gånger den här kraten. Okej, du är säker på att det inte är något giftigt eller radioaktivt? Nej, inte som någon som helst aning. Jag menar, du har ju direkt... freestylar, Drew. Kom här nu, Drew. Jag vill inte vara själv först. Jag tar kanten. Här kan man ju ligga och spana lite. Vi ligger här och spanar lite. Jag tittar upp där. Jag skyndar mig fram till träden här. Nej. Vi skyndar oss innan SL säger stopp. Det sprängs. Du går in i träden där. Ja, men vänta på mig! Vad tog min Jane vägen? Min Jane försvann. De ligger på varandra, verkar som. Ja, men om du flyttar in så... Så där. Okej. Nu rullar det. Då är ju frågan. Nu när vi har approachat här, har det hänt något liksom? Har vi rör det sig liksom? Vad ser vi? Ska vi upp till buskarna här? Vänta. Ja, ni ser ju att det rör på sig från den här jeepen. Det är ett par
Det är 3 kroppar ser ni där. Och det är en som håller på att kräla bort det med blodspår efter sig. Han här uppe eller? Ja, precis. Ja, är du beredd med bössan? Nej. Det skulle få till här. Det är en tank Är du där nere. beredd, Henry? Det är en tank här nere. Tar du? Är du lätt på triggern nu då? Jajamän. Är det någon vid den? Jag ser inte. Den ser lite sleten ut. Är det Är det någon... Daniel, ser man någon borta på vid den här tanken? Vilken pinga? Ja, den där. Nej, och den ser rätt skadad ut också. Det ryker lite om den också. Nej, vad synd. Annars har man inte undrat in i den. Okej, men Jane, ska vi upp mot vägen här nu då, mot kratern? Mot buskarna där vi springer. Mot rondellen eller? Ja, precis. Okej. 1, 2, 3. Varför förväntade jag mig att du skulle vara kvar, Jane, efter att du hade ropat 1, 2, 3? Jag trodde han menade den här busken. Jane, vad gör du där borta? Kom! Det är buskar! Det är buskar överallt! De är upp här! Ja, men jag trodde vi skulle till rondellen. Vänta, kommer. Där. Har du walkie-talkie eller? Nej. Hur ska vi kommunicera med dem då? Vill du hjälpa han? Vem? En skadade? Men de är ju från Sovjetunionen eller? Ja, det är... Han är en fiende. Ja, men vad fan. Orka. Eller? Ja. Jag vet inte. Ja, det är jag skulle ha någon... Han försvinner... Oj, nu har jag inte någon kontroll där. Så han försvinner bakom bilen här. Vi skulle behöva hans uniform om inte annat. Det är ett rätt stort blodspår efter honom in lite bakom mig. Okej, ska vi upp till... Ta bilen. Vänta här, Henry. Upp Jag till springer bilen. fram till bilen. Jag hoppar ur bilen. Spring du först. Va? Vänta. Det sprakar en el från den Jag här... kolliderar med vägg. Aj, Jag slutar öppna bilen för att komma åt min gubbe där. Så. Ja, det sprakar en el från den här brinnande bilen och smäller till en del. Shit, en tank där. Det ser jävligt sleten. Ja, du kommer fram dit så ser du att han saknar underkropp den här. Okej. Hallå där! Om man inte har ett vapen i handen så bemöder jag inte ens att peka med vapen på honom. Nej, han reagerar inte ens. Han är ju rätt okontaktbar. Vart är ni på väg? Hus där nere. Vad heter du, min vän? Han vänder neråt med ansiktet. Mot marken. Kan jag hjälpa dig? Upp här mot bilarna. Upp mot buskarna. Tänk om det är någon i tanken. Jag går bort därifrån och går mot kratern istället. Försiktigt med vapnet brett. Verkar de leva där nere? Den ser övergiven ut. Ska du gå fram och känna pulsen på dem? Alltså ligger de... De ligger stilla. Ja, smyger försiktigt, kollar så att det inte är någon mina eller någonting. In i busken i mitten igen. Lever han? Nej, inte den första där. Jag gillar orden att vi skulle ta en vid cirkel för att komma till kratern, men de bara gick rakt fram. Vad var meningen? Den andra, är den levande? Nej, de är döda båda två. Där. Medic! Medic! Okej, tillbaka. Medic! Medic! Kom nu! Vi har bara några sekunder på oss, Medic. Och tolk! Vi behöver ryska här. Är det jag menar? Ja, kom! Skynda dig på! Jalla! Vart är vi? Ta reda på vad han har för uppdrag och position. Försök hålla honom vid liv så länge som möjligt, James. Tavarish! Fan vad äckligt, han är ju bara en halv kropp. Han saknar ben och den står på med blod och en pöl blod här. Man ligger med ansiktet neråt marken här. Han rör inte på sig. Ja, men jag går fram och ska börja stoppa blodflödet.
Har han bälte på sig ska jag väl dra det längs med stumparna. Så det... Jag försöker en bedömning. Kan jag rädda hans liv i några minuter till? Ja, slå en vård. Du som är kapabel till det. Du inser att det är rätt kört här. Han är nog redan borta. Det går inte att kontakta honom. Det går inte. Han är inte död än, men han har inget medveten. Alltså... Kommer han överleva? Nej, det finns inte en chans. Halva hans blodpool ligger här i ett spår. Okej. Du är helt säker? Får du ur honom någonting, Drew? Helt säker. Han är medvetslös och Jane säger att han inte kommer vakna. Ge honom en adrenalinspruta eller någonting så att han... Och så fråga ut honom. Vi måste ha all info vi kan här nu. Jane? Kör alla fultricks ni kan. Vi måste ha info. Har jag en spruta? Du kan väl sån där tortyr, Drew? Du vet väl vad du har? Du har förband. Nej, jag har ingen adrenalinspruta. Du har ingen drog eller någonting som kan få liv i honom, eller? Nej. Försök. Försök vadå? Ska jag... Okej, jag kan försöka få liv i honom då en sista minut. Ja, men jag försöker väl se då om jag kan göra någonting för att väcka honom. Att väcka honom? Okej. Eller jag håller honom vid liv i ett litet tag till bara så att de hinner fråga ut honom. Han ska ju ändå dö. Du tror inte det, men du kan ju försöka. Ja, det måste synas att jag försöker här. Du kan ju bara slå... Nej. Du har faktiskt ihjäl honom här när du håller på... Man ser i hjärtat där. Han förlorar sin puls när du håller på. Han dog lite. Ser det? Oj då. Han dog. Ja, under tiden när de håller på där uppe och gidras så försöker jag att söka igenom de här tjommarna här nere. Ja. Efter dokument och vapen och utrustning. Det brinner ju rätt kraftigt så ni vill inte riktigt stå där. Och det exploderar bitvis. Troligtvis ammunition och bränsle på så att... Men det är så stor brand i bilen. Ja, det är det. Jag visade bilden för dig. Och det börjar brinna på kropparna där också då som den ena ligger utslängd och den andra i. Lyckas jag rädda någonting från dem så? Är det möjligt att gå in till... Du kan ju försöka släppa iväg den soldaten som ligger en bit ifrån och kolla honom. Du vill inte stå så nära bilen bara, men du kan släppa iväg honom först. Jag försöker släppa upp honom där jag står då. Och hoppas att det inte är varmare än att jag kan stå där utan att... Ja, det känns lite farligt just att det exploderar från bilen. Ja, jag släpper vidare då. Iväg en bit till. Finns det något typ krafttag eller någonting? Ja, nej men visst. Ja. Nej men du gör ansträngning och du skulle väl säkert vilja ha lite hjälp av någon. Ja, kan du hjälpa till här eller? Jag är upptagen. Hur går det, Drew? Jag håller på att söka igenom den här, ser man har något på sig. Ja, jag har... Jag släpar på själv då. Ja. Jag vill men du får helst väga honom dit. Lämnar det är väldigt tungt att släppa en död kropp, men det är ju ändå asfalt och sånt, tänker jag. Så, du får över den hit. Ja, men jag är ju superstark. Jag har ju A i styrka. Vi kollar jag tar honom i fickan och går. Ja. Nej men du får väl med det mesta här. Han har hjälm och så på sig i alla fall. Han är ju lite... Kroppen är ju skadad och kläderna också. Men är kläderna tillräckligt oskadade för att vi skulle kunna ha den och till Drew och klä ut sig? Skulle man kunna kombinera den här med andra bitar? Det brinner på en del bitar som du har trampat ut elden på. Men skulle vi kunna göra en hjälplig uniform tillsammans med den andra vi hittade och ha en komplett? Om ni kan sy så kanske ni kan göra det. Ja, okay. För att det är ju mer än hälften hel båda respektive uniformer. Sen får ni tvätta bort lite blod så såklart. Stod det en stridsvagn bakom bilarna här borta också eller? Ja.
Ja. Ni ser det ni ser. Den ryske killen här som vi har vid oss, har han någonting på? Det de har på sig här. Ska jag ta upp. Har du hjälm, Henry? Henry? Har du hjälm? Nej. Här har du. Varsågod. Är det en fräsig rysk sovjetisk stålhjälm? Jajamän. Den här, inte ett skott i den ändå. Den är lite svedd. Men det skyddar ju flinten i alla fall. Det är ju alltid något. Det luktar lite svett också. Ja, kommunistsvett. Så du får ju tänka goda tankar när du rör den på det. Ja, det är lite obehagligt det här. Men den är fullt duglig. Stålhjälm kan du släppa över. Ja. Jag börjar intressera mig för den här tanken sen. Och du skulle ju faktiskt kunna plocka kroppsskydd. Om du saknar med dig trigger här nu. Japp. Ska bara se vad fan de har gömt grejerna. Sa du ingenting om när jag sökte igenom att han hade det? Det har alla soldaterna. Men vad har vi? Men jag har inte kommit fram till vad de har än riktigt här. De bilarna som står framför pansarvagnen där i en rad. Vad är det för skick på dem? Och de pansarfordonen där? Alla är utbrända egentligen mer eller mindre, de här som står här. Även, vad ser skicket på tanken ut? Och vad? Tanken är helt... det har brunnit i den och det är penetrerad. Jaha. Är det en NATO-tank eller inte? Det ser ni på dem tror jag, va? Jag ser inte riktigt. Jag kör fram bilen nu. Ja. Om det ser ut att vara en NATO-tank. Ja, det är en NATO-tank. Precis. Nej, men jag kollar om det finns lite... Och kör du över Drew och dem? Japp. Jag kollar om det finns lite ammunition till en kulspruta i den kvar. Ja. Det vill jag se ett spana först. Ja. Hur väl det lyckas. Så många lyckades, så många T10 ammunition lyckas du rädda. Är det teknik på att se vad det är liksom för... En T10 ammunition då. Vad är det för slags explosionskratrar? Det går att se. Är det liksom... Ja, du kan göra en undersökning där. Vadå? Vad för undersökning? Ja. Jag har spanare lite också. grann extra i alla fall. Är det spaning eller intelligens? Men, okej. Jag menar, är det, vi känner väl igen en minikrater mot en pansarskottskrater, eller? Ja, det är någonting som har sprängts här. Det är en fordonsmina, är det garanterat. Okay. För här uppe i skogen är det ju en krater liksom. Ja, det finns gott om kratrar här. Ja, jag bara tänker att det bor en fordonsmina uppe i skogen. Det kanske inte är en fordonsmina, men den här som är på vägen var en fordonsmina. Okej. Lite... Ja, det var i alla fall ingen sci-fi laserstråle från en satellit. Kom vi fram till vad de hade på sig? Ja, jag hade hoppats få upp det, men det är standard sovjetisk utrustning. Där vi kvar kniv och lite proviant och en spade har han med sig. Okay. Inga direkta papper. Jag skriver in spaden i lasten. Om jag kommer på vad man gör. Inga papper, okej. Men... Det är ju ett par akon här. Jag tror ni kan rädda 2 stycken här. Kan vi rädda någon magasin till dem också, eller? Magasin också, ja. Det sitter magasin i. Det verkar inte finnas spade i... Nej, det får du skriva, tror jag. En sån där attackspade som är vässad. Hur mycket mat var det, sa vi? De har faktiskt ingen mat här, men de har 2 flaskor vatten. Okej. Hade vi... Sa du inte att de hade proviant? Ja, jag ändrar mig. Förlåt. Ja. Och dålig proviant. Jag lägger vattnet i cancer.
Bra. Hörni, ser ni att det står ett pansarfordon där nere också? Ser det intakt ut eller? Det ser rätt trasigt ut va? Det var trasigt. Ska vi ta oss tiden och söka igenom husen här? Det verkar som att de har bemödats med att försvara det här stället. Det kanske är något som är värt att försvara. Daniel? Var det någon av oss som hade en flakjacket eller något sånt där också eller? Ja, jag drog upp en flakjacket. Ja. Det kommer faktiskt över en stålplatta också. Jag vet inte vad det heter. Ja, en sån... skyddsplatta. Ja, men det är väl mer en plateväst han har, tror jag. Ja, det är en av dem som har en plateväst. Okej, men vad säger ni? Ska vi söka igenom husen eller ska vi dra vidare? Det är ju en hel del hus här nere. Vi borde kolla dem. Okej, vi åker ner. Trigger. Ja. Du står och är beredd. Du gör din grej här. Och vi sprider ut oss och söker igenom varsitt hus. Jane, ska vi över vägen? Yes. Alltså jag vill bara säga, de har en grym jävla arsenal här med massa minor och liksom förinta tankar. Ska vi... Jag kanske ska ha det lite i åtanke, eller? Ja, precis. Eller vad tänker du? Vad är du orolig för? Ja, att vi kanske går in i en jävla dödsfälla. Ja, men smyg då och prata mindre, okej? Jane. Ta varsitt hus nu. Drew, vad är du? Vänta. Kommer det? Drew, var är du? Så mitt förkläde. Nu, han som källat iväg har en stridssele. Ja. Det är en kikare i faktiskt. Oj. Okej. Och hans plunta då en bajonett. Ett extra magasin till hans vapen då. Och sen har han en ryggsäck han har kastat av sig. Där det finns en poncho, en trenching tool, vad är det? Ja, men det är ju typ det är ju den spaden ungefär. Okej, ja precis. Ja. Och så har han en klocka och en ficklampa. Oj, det här blir high load för er. Det är alltid letat efter just kikare och ficklampa. Tar Henry allting eller? Ja, det kan han göra. Vi smyger nu. Han får rota det. True. Yes. Jag kommer. Då ska vi se här. Ser du dörren där nere? Nej. Mot det lilla huset. Det är ju bara becksvart. Inte ner dit, upp här på över. Följ med. Ja, där! Jag ser den. 1, 2, 3. Vad är det här för dörr? De är låsta, de här dörrarna. Försöker sparka in den jag har där. Vi är härifrån. Han är inifrån. Öppna dörren. Vad pratar de på? Kan man höra? Vi vill inte ha några besvär. Gå härifrån. Det här är sergeant Dirtman. Ta och öppna dörren. Annars kommer vi att bryta oss in. Vilken dörr ropar de ifrån? Ni hörde från det stora huset. Eller är jag sergeant? Eller vad fan är jag? Bra veta. Det var väl typ kaptenen. Löjtnant. Det var vad som helst. Det kan vara general i det här gänget om du vill. Det här är general Dirtman. Ni hör rörelsen nerifrån er. Buskagen är nedanför. Jag är en medic. Är det någon som är skadad kan jag hjälpa. Jag kan inte flytta. Snälla gå härifrån. Vilka är ni? Vi vill inte vara med om det här. Vi håller oss utanför. Vad bryter de på för dialekt? Är det svenskar eller? Ja. Du English. Okej, kom till dörren och prata med oss. Vi behöver ha information för att klara vårt uppdrag här. Men snälla, de kommer snart. Vi har tid med det här. Vi vill inte att vi ska bli angripna också. Är du med fienden? Nej. Antingen ger du mig den information jag eftersöker eller så betraktar vi dig som fiende. Svara på mina frågor. Vi vet ingenting. Hur mycket trupper har ni sett i närheten? Alldeles för mycket de senaste dagarna. Men de patrullerar och kommer tillbaka snart igen. Har ni sett något mönster? Vet ni var de kommer ifrån? Det är massa fordon. Vi springer in när vi har fordon på distans. Hur länge sedan var det ni hade hjälpsändningar med mat och vatten? Det var ju över ett år sedan sist.
Hur har ni klarat er under det här året? Vi vet hur man klarar sig. Har ni något vatten och har ni någon mat att dela med er av? Nej, tyvärr. Men snälla gå. Hur går det i det andra rummet där borta? Eller ni avvaktar bara? Eller? Jag pekar på dörren de står vid och ber dem att försöka penetrera den då. Jag knackar. Knack, det är ingen som svarar. Så, ingen som svarar. Ring, ring! Nej, jag tänker att vi drar vidare. Vi går söderut. Ingen idé håller på att mobba. Jag sitter fast här i dörren verkar det som. Gå till höger. Fastnat i dörren? Aha, nej. Ja, du kom in där av någon anledning. Ja. Ja, vi tar oss väl ner här med och försöker att upprepa proceduren. Knack, knack. Det är inget svar här inne. Ingen svar alls? Nej. Öppna, annars tar vi oss in. Är det någon levande här inne? Vi är här för att hjälpa till. En medic. Om ni inte svarar så kommer vi betrakta det här som ett ställe med potentiella förnödenheter och ta oss in. Men om ni är civilbefolkning så behöver ha era grejer för er själva så kommer vi låta er vara i fred. 3, 2, 1. Jag sparkar. Försöker då få upp dörren. Du som är så stark, du får upp dörren. Okej. Jag är beredd med vapnet ifall det är någon som... Det är rätt trasigt och utplockat här inne. Är det något att bry sig om? Letar ni efter någonting så kan ni slå en scrounge. Ja, det gör vi. Det kan vi göra. Antar att det är jag som slår då, eftersom det var jag som initiativet var... Då är det överlevande ni ska slå. Nej. Nej. Kanske inte ska pressa med min psykiska hälsa. Var ingen... Nej, han var ingen... letare. Det kommer ta ett tag. Jag spenderar lite för mycket tid med att montera isär en våningssäng. Ni undrar varför. Ja. Dirtman står där och vänder upp och ner på huset. Så att du får vara kvar ett tag. Jag är lite frustrerad. Ni hör det att jag är liksom förbannad för att liksom inte hitta något. Jag är... Jag tror fick med allting där nu. Jag vill undersöka den här tanken. Om det finns någonting där som vi kan... Ja. Det här verkar vara en sovjetisk tank. Och du skulle nog kunna ta... Den där uppe var... NATO. Ja, du skulle nog kunna rädda några fordonsdelar som man kan använda som reservdelar. Men annars är det ju förkodade lik och sånt här inne och det mesta är utbränt. Men jag tar inte förkodade lik. De är inga bra delar till bilar. Men andra delar tar jag. Ja, men då får du spendera tid och försöka plocka loss de här delarna. Det kommer ju ta ett tag. Du får då springa upp till bilen och hämta lite verktyg också så du kan... Nej, jag har. Okej, du har alltid med dig verktyg. Vad bra. Bra veta. Min ryggsäck. Då är Jane och Dirkman upptagna tid framöver. Ni andra? Okej, jag fortsätter väl gå runt här lite och spana. Ja, du spanar lite. Slå lite span då. Vilket hus var det som det var folk i? Här uppe. Det är uppe till vänster, va? Ja. Där uppe, okej. Ja. Jag håller lite span på det huset. Mot det huset primärt? Okej. Ja. Så de inte hittar på några hus? Ja. Sen spanar jag allmänt runt. Det kommer ta ett tag. Det kommer ta några timmar för henne i alla fall att få loss bitarna från den här tanken. Och solen är på väg ner som sagt. Men alltså, hallå där. Vi kommer ju inte tillåta henne hålla på i en massa timmar och göra det utan att gripa in. Du kan avbryta när du blir frustrerad till mycket att du inte hittar någonting där i huset. Ja, jag tänker att efter 10 minuter, en kvart så lär jag väl släppa.
bättre. Vad håller du på med, Jane? Varför är du inte med din stridskamrat? Han gick ifrån mig. Jaha, vad har du hittat här? Är det något här eller? Jag letar efter bildelar. Titta! Den. Det gör du. Är det något vi har nytta av? Ja. Du vet att det här är en sovjetisk tank och vi har en NATO-kärra? Ja. Är du duktig på mecka helt plötsligt? Det var ju annars Trigger Henry som hade koll på de här grejerna. Ja, men jag tänkte att jag skulle dra mitt strå i stacken och hitta lite delar som går att använda. Det är bra att visa lite initiativ. Vi tar och ropar hit Trigger Henry med. Henry, kom hit! Ja. Ser jag var Drew är någonstans? Eller? Nej, det gör jag inte uppenbarligen för jag ser inte honom på kartan. Jag fortsätter leta. Hjälp henne och kolla om du kan få loss lite prylar. Vi kommer snart tillbaka. Tjena Drew, har du hittat något eller? Jag har hittat den här. Ja, det är 2 stycken dörrar här, men nej, jag har inte kollat dem än. Jag kollade bakom träden för att se om det var för spana. Ja, men vi tar väl och testar dem här då. Jag är med dig bakom. Kör på. Ja, men då slår jag väl ett litet teknikslag jag också. Jag till och rotar i tanken. Alltså jag har inget i teknik. Jag har bara dragit loss massa delar. Ja visst, men du får loss 2 delar. Men det går lite snabbare när han står och hjälper till också. Vi kommer så det går på 1 timme här kommer det gå. Men det är ändå en tid att vänta för er andra. Vi kommer väl banka på dörrarna här, se om det är någon i husen. Jag står med draget vapen och väntar på att Drew approachar dörren på något sätt. Banka till. Ja, men ni får upp den dörren. Och det är lika ödelagt det huset. Ska ni leta igenom det också? Ska vi in och titta här? Ja, det är väl det vi håller på med. Okej. Ja. Letar du på den här sidan så letar jag här då. Slå ett par överlevnader och fått se vad ni hittar. Överlevnad? Överlevnad är en bra färdighet. Det gick sådär. Nej, jag kan inte pressa. Jag kan inte dö av. Ja, men det är stress jag får. Det är stress jag får av det här med om jag pressar, va? Ja, men du pressar, ja. Om du boxar. Precis. Ja. Nej, men jag pressar. Jag har inte pressat idag. Jag måste ju pressa lite. Hallå där. Ja! Ja, du stod ju ändå rätt bra. Du hittar en jag är jättedålig på svenska deckare. Det är en svensk deckare du hittar. Ni får ju spesa själva vad det är för någonting. Men jag tycker det förtjänar tillslag. Det är inte så användbart. Det är säkert någon Jan Go. Den väger en 1/4 ifall det vill ha med den. Och läsa på vägen. Ingen av oss kan svenska så den ryker. Eller ja, jag tar med den till bilen. Jag lägger den i bilen. Jag vet aldrig om man hittar någon stackare som behöver lite förströelse. Vilka slå igen? Oj. Du får slå en T6. Det här är major loot här nu då. Det kanske är hassel i bokform. 2. Du hittar 2 stycken paket snabbnudlar. Du kan dra in det som domestic food och sätta 2 på. Det är 2 stycken, precis 2 stycken endagsportioner. Jag höjer maten i hamburgaren då, eller i kalse. Jag flyttar över lite grejer från min personliga grej där också så jag fick mer plats. Maten i cancer. Det måste vara lite mer än bara en cup noodle, tänker jag, om det är 2 stycken dagsransoner. Så det är nog rätt många nudlar, tänker jag. Jaha, vad säger du, Drew? Ska vi kolla nästa hus eller? Samma procedur? Ja, det kan vi göra. Se om vi får upp den dörren. Ja, det är inga problem att få upp dörren och färgen. Okej, bra. Och du knackar inte först? Du bara bonkar in den? Den är stängd.
Ja, det är ett skjul. Så. Ni sparkar upp det, ni kommer in. Ja. Det är rätt öde där också. Ska ni... nu har sol, nu är det natt. Vi har ju en ficklampa nu, så jag tänker att vi... En ficklampa, är de precis. färdiga där borta med tanken? Ja. De är nog klara snart. Ja, ni hinner med att söka igenom det här också. Ja, okej. Det gör vi då. Då får ni Hittar vi slå. något eller? Ska vi slå? Yes. Ja, vem var det som lyckades? Ja, det var jag. Grattis. Nej, men nu pressar jag inte vi. Eller det är klart jag pressar. Vill jag ha prylar? Ja. Men Drew hittar en fiskeutrustning. Okej. Det var bra, Drew. Snyggt. Ja, kan vi ha nytta av. användning. Kan vi till och med kanske... Jag kan slänga in det i cancer där. Yes, då gör vi det. Fishing gear. Jaha, Ja, är vi klara med den här byn, tycker ni? Känns som det, ja. De är till det blir domestic ingen idé food. att hålla på och bråka med lokalbefolkningen där uppe, utan vi går till lugn och fred. Eller har ni någon annan idé? Nej. Vi behöver hitta någon bra plats att sova på. Men du, det här huset kanske inte är så dumt. Ja, i och för sig, det kommer tillbaka folk. Det här skjulet vi är i nu. Om vi gömmer bilen bakom här, kan vi sova Enda problemet är väl att ryssarna kommer väl kanske komma hit och söka efter den där jeepen. Ja, det är sant. Det är någon som har en bättre idé än att vi sover i skjulet. Säg den nu. Kan jag inte sova i ett hus då? En säng? Ja, vi har varit inne i husen och det var inte mycket. Det fanns en våningssäng som inte finns längre. Sweet! Men madrasserna är väl kvar? Det var inga madrasser kvar. Det är bara kaffeved kvar nu. Alltså vi skulle kunna gömma bilen i skogsdungen som Skogen, är ja. bakom. Ja. Och sen hålla till i ett hus och inte tända eld, utan bara värma oss med en liten gasolbrännare och ligga nära varandra. Precis. Och vi har ju pansarskotten ifall det kommer något. Ja, faktiskt. Det är inte så dum tanke att vi håller vakt med ett pansarskott ifall det kommer en tank eller någonting i natt. Ja, men är alla sugna på att sova här, så då börjar frågan vilket hus vi tar. Ska vi ta det där jag hittade den här våningssängen då? Så försöker vi att... Vad är det tvärs över gatan här? Detta här i mitten. Ja. Men de verkar ha hus att gömma bilen bakom här. Ja. Kommer nästa omröstning då. Ska vi berätta för svenskarna där uppe att vi håller till här över natten så att inte de får panik? Det märker de väl. Det är ju en risk med det. Det är ju att de hänger ut oss. Ja, så vi kanske inte borde göra det. Okej. Vi gömmer oss och sen smyger vi tillbaka. Vi kör in bilen hit då, ja. Ända in i skogen liksom. Är det här ett garage där med? Vad fasen tog jag vägen? Eller... Nej, garaget är nog inte där. I så fall är det vid vägen, tänker jag. Men det ser inte ut att vara en garage. Spåren tar slut där. Vi backar in där i alla fall och täcker över bilen. Försiktigt, och sen smyger vi genom skogen in så och kryper in genom något fönster så att inte de svennebananerna där uppe ser att vi är här. Och sen gör vi oss hemmastadda. Försöker att barrikadera oss in något rum där vi har utsikt, typ i nordöstra hörnet här. Sätter för lite madrasser för fönster och grejer så att vi kan behålla värmen, och kör igång trangaköket för att laga varmmat och hålla värmen, få upp värmen i rummet. Och sen är det kroppsvärmen vi får förlita oss till. Det här meddelandet vi hittade. Ja. Det är från den sovjetiska generalstaben. Ja, har du hunnit översätta det eller? Ja, jag är mer eller mindre färdig. Okej. Det är en del... Här, ta en korv. Det är en del lite underliga saker med det meddelandet. Här är mer korv. Ta varsin. Okej, tack. Ge en till hunden med.
Jag vill att ni slår läger. En får ansvar för det. Men överlevnadslag. Vem var det som kunde det? Det var så länge sedan vi slog läger så jag har glömt. Jag är hyfsat bra på det. Jag bara det. Jag bara det med. C. Då är det du som slår läger. Okej. Det är lugnt. Ni blir... Ja, men jag hjälper dig då. Jag sätter upp... Var det här du ville att jag skulle sätta värmeskydd? Ja, okej. Ja, jag gör det. Mm. Perfekt. Ja, det blir bra. Vad stod det då? De pratar om att själva projektet har haft en del bieffekter som de inte förväntade sig. Och att deras kalkyleringar har visat... beräkningarna har vida överstigit vad de har planerat. De pratar också om att det är oväntat motstånd som de förväntar sig i anslutning till själva projektet. Sen kommer vi till de lite mer konstiga sakerna. De pratar något om några uråldriga ruiner och mörka varelser som kommer från underjorden. Det måste vara samma psykos som vi fick när vi var uppe vid kyrkan. Ja, men då har de alltså fått den här psykosen och sen skickat ut ett meddelande. Men du tror inte att... Alltså, nu bara spekulerar jag här. Ponera att du har suttit och översatt det här under åverkan av den här drogen, eller vad det är nu vi har blivit utsatta för. Att det är ditt sinne som har format översättningen efter den psykosen vi hade innan. Nej, det är samma ord nu när jag tittar på den. Jane, vad tror du? Är det rimligt? Kan du någonting om psykologi och psykoser? Ja. Vad är min teori helt wacko? Nej, givetvis är det inte helt wacko. Men det stämmer inte. Okay. Den här ryska officeren pratar också om att i den här rapporten att de omedelbart har begärt mer resurser till Skinnskatteberg för att vapnet inte ska hamna i fiendens händer. Det handlar alltså om ett vapen. Är det så du tolkar det? Att det ja, är ja, precis. Laddning, en bomb, en vapen. Ja, ett vapen. Kan vi bara backa lite? Vad är det för skumt folk som kommer från underjorden? Det är väldigt konstig... De skriver att testet har gått bortom för Skinnskatteberg. Att mörka varelser som kommer från underjorden och att de samlas vid de uråldriga ruinerna. Alltså, men det kan ju vara så att personen som skrev kan ju varit under en psykos. Mm. Det låter alla inte vet ju alls att de där kommunistgeneralerna, det enda de gör det är ju att dricka vodka och ge varandra medaljer. Så. Men att de sen har skickat ut det här till det är pinsamt. Pinsamt när de inses liksom vad som är. Men det är vad man kan förvänta sig av kommunisterna, så jag menar det är ju bara att... Det är bara det att det står att det här är från Moskva. Jaha, det är ju den värsta vodkadrinkarna sitter. Men det är ett telegram va, du hade? Så det måste ju vara någon som har tagit emot det och skrivit ut det. Så kan det inte vara så att den som har skrivit ut det har varit under åverkan? Jo, det är klart, det kan det vara. Det kan det vara. Oavsett så kommer vi ju se att det inte finns några uråldriga ruiner i Skinnskatteberg när vi kommer dit. Ja, det tror jag med. Konstigt om personer som skriver ut på något sätt har börjat ändra meddelandet och sen trycker på skriv ut. Jag tror inte vi ska... Fast å andra sidan, med tanke på vad vi gjorde där borta, kanske vi inte är rätt personer att döma. Det är så vanligt en jävla kommunist som inte vågar ta sitt ansvar och hitta på massa lögner för att undvika.
Ja, det låter som en fabricering för att täcka över att man har varit inkompetenta, vilket de ju alltid är. Ja. Men med tanke på vad som har hänt här med att de i och för sig så var det en vanlig mina, den kan ha varit lagd sedan länge. De har ju förväntat sig motstånd. Jag tänker att vi kanske är ensamma här i området. Det är ju rimligt att de förväntar sig motstånd. Jag tror inte att de som bor i huset där borta är de här skumma typerna som krypit upp i underjorden. De är svenska. Står inte det var ju de vid kyrkan med. Ja. De vid kyrkan var oskyldiga. Konstiga monster där borta då. Vi får nog vara försiktiga med att obstruera någon slags monsterväsen av lokalbefolkningen, för då förvandlas vi till monster ganska fort. Alltså, det är ju en klassiker. Men vi tar väl och håller vakt och berättar rövarhistorier över natten. Och så fort Weiner börjar monstruera lokalbefolkningen så försöker vi styra bort samtalet så att inte vi ska liksom förstärka den här känslan av att det är okej att skjuta civila oskyldiga. Utan att skuldbelägga henne för den här massaken och gjorde här då. Jag tror att alla undviker att nämna det. Det känns faktiskt väldigt behagligt att första natten på länge sova i ett hus. Under tak. Inte lukta spya heller. Jag vet inte. Spya luktar nog lite fortfarande. Jag vet inte hur mycket ni har hunnit tvätta i det, tror jag inte. Eller ni tvättar lite vid sjön, eller det är ju... Vi har tvättat oss åtminstone med något tillfälle, men... Ja, det gjorde vi. Ja. Det smattar på, det börjar regna här på natten. Och, ja, så gott. Ja, och ni kan inte låta bli och släcka ögonen. Är det väl någon som håller vakt här i alla fall, eller? Vi har väl det tanken som... är att vi ska försöka. Ja, vi har ju... Det är en som får slå för natten här, för spaning. Jane? Vad? Ja, jag kan ta första vakten då. Får vi en extra tärning för att vi har en hund med oss? Nej. Va? Nej, det är ingen sån hund. Ja, men plus... Hundar vaknar väl om det låter, eller? Ja, men säger de till er? Nej. Jo. Slå en span nu. Nu får ni hjälpa mig mot spelaren. Han är ond. Jag tycker definitivt plus i modifikation. Är det någon som håller vakt och hunden reagerar, då ser man ju det. Ja, jag tänker det. Slå. Vem är det som ska slå? Ja, vem är det som vill slå? Högst i spaningen. Jag kan. Jag har det. Ja, jag med. Jag ser. Ja, jag också ser. Men jag tror att det är smartare än dig. Ja, det tror jag med. Mm. Ni sover gott och de slummar in rätt snabbt. Och det är kolsvart ute vid det här laget. Jag tror ni släcker lyser på jeepen även för den ser ut att lysa här. Ja. Den är rätt skadad. Kan jag göra det på något sätt? Nej, men det låter det vara för stämningens skull så länge. I det här huset. Ja, ni har stängt dörren antar jag också. Eller jag stänger den dörren åt er. Så. Och vi har som sagt täckt över fönstren med så att det inte ska läcka ur minsta lilla ljus. Även om vi har liten låga igång och lagar mat och så. Mitt i natten, när du är ensam uppe, så märker du ändå att hunden tittar till. Uppåt. Men han ställer sig upp och tittar sig lite omkring så här. Ja, lite rätt. Jag kikar omkring, lyssnar ordentligt. Tycker du ser någon? Är det någon av dina kamrater som har rest på sig? Det är någonting som sitter på bröstet på... Jag tar fram min ficklampa och lyser. Du ser sitter
en kvinna på bröstet på Dirtman. Hon stirrar upp på dig när du lyser på en. Dirtman, vakna! Och springer iväg. Ja, jag följer. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Här inne. Va? Var? Och sprang iväg. Nu följer efter med ficklampan så ja. Du hittar inte i huset. Du får slå en spana. Får jag hjälpa till eller är jag för nyvaken? Får jag ge dem en extra tärning genom att... Ja, du vet inte vad det som hänt riktigt. Okej. Det behövdes ju inte några extra tärningar där. Du följde henne med ficklampan in i ett hörn och sen så är det borta liksom. Jag går bort till hörnet och kollar om det finns någon hemlig utväg. Vad är det, Henry? Vad väcker du mig för? Jag tyckte jag såg någonting här inne. Du är väldigt medtagen. Jag tittar efter... Okej, jag tittar vad hunden pysslar med. Verkar den... Hunden verkar krypit ihop och håller sig mest undan. Det ser lite skärrad ut själv. Okej. Men du har ingen... Det här är som en riktigt dålig bakfylla här nu. När det är svårt att resa på dig. Tappa balansen. Oh. Och en jävla huvudvärk. Oj, oj, oj. Oh. Alltså jag måste... Jag tror jag håller på att bli sjuk alltså. Jag sätter mig ner mitt på golvet och liksom håller mig över huvudet liksom. Jag sover. Du ska bli väsna så. Förlåt. Det är bara att... Oh shit. Är det redan morgon? Nej. Jag har vaknat. Fan, jag är kissenödig. Jag drömde så jävla illa. Vad var det, Henry? Jag tyckte jag såg någon här inne, men verkar inte vara någonting. Är dörrarna allt stängt fortfarande? Ja, ser ut som det. Jag kan inte se någonting. Gud. Har vi kollat runt här ordentligt? Kanske en lucka? Var det någon här inne, menar ni? Ja, vi får kolla köket. Alltså jag kan inte röra men ni måste säkra huset nu alltså. Bara lös det här. Varför kan du inte röra dig? Ja, men det... Jag tar ett varv runt när jag vaknade så var jag helt... Jag följer med. Jag har inget att ge liksom. Jag är helt urholkad liksom. Ja, lite. Jag tar fram lite urlakad vatten och lite någonting att äta så man kan få upp lite sockernivå. Och så går jag fram och ska undersöka Dirtman. Jag kan inte äta den där sockret. In med den. Nej, men när jag undersöker honom... Jag kommer kräkas, jag lovar. Ja, men det är bara håll för näsan och lite groggig och väldigt medtagen av det här situationen och en anledning. Vi tittar ju runt här i huset om vi... Det verkar bakfull. Men vad... Har du ätit något eller? Nej, alltså samma korv som jag bjöd er på igår. Ja, jag mår inte dåligt av den. Här, ta en tugga här. Nej, ta bort den. Alltså det går inte. In med den i munnen. In med den. In. Håll för näsan. Nej, men du kan inte spy. Vi sover ju här. Sälj. Här, fick lite vatten. Lite bättre med vatten, men... Så det är dimmigt framför ögonen där. Hur många fingrar håller jag upp? Det ser ut som du håller upp olika många hela tiden. Ja, okej. Ja, bra.
Eller? Har du ficklampa kan lysa dig i ögonen. Jag tror att Henry har den. Jag vet inte. Har vi ingen ficklampa? Nej, jag hade ju den sist. Jag har visst den på mig. Ja, jag tar den. Jag lyser dig i ögonen. Jag tar med solglasögonen då. Daniel, när jag lyser honom i ansiktet, jag ser inga märken då? Halsen, ansiktet, huvudet? Jo, du ser klösmärken här. Från naglar. Vad har du gjort, Rörtman? Och så ser det ut som att det är blåmärken runt halsen på honom. Du försöker strypa dig själv. Va? Nej, jag har sovit. Men det här... sov jättebra tills nyss. Och nu känns det som att jag drömmer om mardröm om någon kvinna som... Alltså inget sexuellt nu utan en kvinna som typ satt på mig. Du kommer inte ihåg det, Frank. Eller Dirtman. Men däremot så har du en mardröm om din mor. Alltså jag drömde så jävla skumt. Hon ropade på hjälp. Hon verkar vara döende, plågad. Alltså en riktig mardröm. Ja, men de här skadorna, är det från, alltså har du varit skadad här sedan tidigare? Nej. Det är alltså det. Är rivmärken helt fräscha eller? Det är om jag skadade men när jag släpade ut honom från explosionen. Men det tror jag inte. Han gjorde ju inget motstånd. Ja, men jag gör rent det här nu. Jag tar fram lite så här sårsalva och jag gör rent rivmärkena. När du vaknar till så kommer du ihåg en detalj rätt tydligt från drömmen. Konstigt nog så är det en vägskylt med orten Sala. Jag drömde om... Alltså jättekonstigt. Jag drömde mardröm om min mamma. Så här freudianskt, du vet. Jag vet, det låter helt corny. Du menar Oidipus? Ja, just det. Så freudianskt, ja. Var det något mer? Nej. Men sen såg jag en skylt framför mig. På en ort som jag tror inte... Jag tror att det är en ort, men det såg ut som en svensk vägskylt. Med Seila, som Salem, fast inte EM utan Seila. Är du med? Ja, men alltså det här, din dröm verkar ju vara helt orelaterad dina skador. Ja, det kanske bara var en vanlig mardröm, men alltså den är så tydlig, den här skylten. Alltså verkligen Seila, Sail, jag vet inte vad de säger här. Finns det något sånt på kartan i närheten? Alltså jag har inte läst på om drömtidning. Men Daniel, jag har ju en sån här egenskap som jag försökt använda. Nu jävlar! Vadå? Men jag har ju min sån här att jag kan saker om lokalgeografi och kan berätta historier om de här ställena. Slår det mig någonting om Sala? Kan jag Sala silvergruva tänker du på? Ja, men Sala är ju där de har haft en gammal gruva sedan 1600-talet här i Sverige. Den är känd i hela norra Europa som en av de rikaste silvergruvorna. Och den var nog i bruk till ganska nyligen. Så det måste vara någonting med den. Eller så är det bara för att jag kan saker om historia som jag kommer ihåg Sala. Jag vet inte, men den här vägskylten var så otroligt tydlig. Men alltså det är klart att med tanke på det vi pratade om innan vi gick och la oss. Om att folk kom upp ifrån underjorden. Och så kommer du tänka på din lokalkännedom och så är det den här gruvan då. Ja, det kanske är så. Ja. Någonstans kom din mamma in. Är du orolig för din mamma? Ja, det är klart. Hon var inte vid bra hälsa sist jag träffade henne. Hon har så här... nämner en random sjukdom. En sån
jobbig sjukdom som är jobbig att leva med. ALS eller någonting. Hon hade ALS och jag har inte träffat henne på 5 år. Sen nu varit mycket stress med kriget och allt. Och ja, det är klart hon har att, inte svarat på mina brev på länge så jag har ingen aning om hur det är med henne. Nej, jag skickade brev ändå men nu är det ett tag sedan. Ja. Det börjar yla utanför. Jag kikar. Vargar. Kikar runt. Och nu hör jag i synen med. Nej, jag har också något utanför. Och så hör jag vargar ute, du vet. Jag hör dem också. Jag hör dem. Vad tänker du, Dirtman? Jag börjar treva efter. Jag kikar ut genom fönstret. Jag börjar treva efter mitt automatvapen. Han slår en span ifall du kikar efter dem. Du ser dem där i skogsbrynet nedanför stugan här. Det är ett par och det ser ut att vara fler, men du ser dem tydligt här. De cirkulerar runt huset och är närmare. Vi har vargar precis utanför. Coolt, får jag se? Jag går fram. Var lite tysta, det bästa är att bara skita i dem tills de ger sig härifrån. Wow. Hur många är det? Jag ser det är nog ett 5 ungefär, ja. 5. Så vargar är inte att leka med. Jag har varit uppe i Klippiga bergen och de är rätt stora. Det är amerikanska vargar, det kanske är skillnad med de europeiska. Ja, säger en britt. Hur många vargar har ni? Vi har inga. Nej, precis. Jo, djurparken. Vi är inte i djurparken nu. Nej. Den enda apburen här, det är våran villa där vi sitter. Men det är klart håll huvudet lågt. Har ni hittat någonting i resten av huset eller? Ja, vi kollar runt här. Ja, då får ni slå en sök. Jag vill göra det jättetrötta. Det är mitt i natten fortfarande. Ja. Jag bara kolla om det finns en lucka någonstans liksom. Vill ni avbryta sömnen eller? Nej, fan det inte. Då sover jag hellre. Är det någon som tar över vakten efter? Ja, jag känner väl att jag inte behöver sova mer med tanke på att jag haft de här mardrömmarna. Så jag tar väl över efter Henry då. Jag spanar lite på vargarna, sen vill jag gå och lägga mig. Ja, det är slag då. Den som stannar kvar uppe och en span. Överlevnad eller spaning? Spaning. Pressa väl den då. Oj. Natten fortskrider och du märker inget mer än de här vargarna som ylar. Och när de inte kommer in så ger de sig iväg till slut sen. Och solen börjar gå upp äntligen efter den här långa natten. Regnet håller i fortfarande. Jag tycker nog ändå att ni fått en hel natts sömn så ni kan läka en skada och en stress allihop. Yes. Även jag? Även du. Det är alltid någon som vaktar ändå så att man simulerar att det är ändå fler som sitter vakt. En skada med då? Yes, en skada och en stress. Fräsigt. Nu är man ju nästan på benen igen. Kan du börja göra illdåd igen? Ja, jag vet inte. Ni märker nog att Dirtman har börjat tveka lite på sin handfasthet. Liksom så. Han är inte alls så beslutsam längre. Ja, när de andra gör frukost så försöker jag få någon kvarts till luring så att jag kommer ikapp lite. Men jag strök ingen går. Ska vi ta det från bilen? Ja, det får stryka allihop, ja, precis. Ja.
Och vatten också då. Inte mycket vi har kvar. Jag tar bort 4 ifrån varje då. Ja, kanske 5. För hunden har väl ätit en portion nu, tänker jag. Okay. Han har ändå varit med i 2 dygn. 3 mat kvar. Jag kan tänka mig att han äter hälften så mycket som oss. Eller han får bara hälften så mycket som oss. Man är nöjd på det. Ni har stigit till hans ögon och med möjligt ännu mer. Gött. Ja. Yes. Ja, det är bara att ta sig ut sen då. Och spelledaren kan öppna. Ja, just det, för att öppna dörren för. Ja. Ligger du hittat ett paraply eller något eller? Du dör ett paraply. Inte ja, ni hade hittat en poncho faktiskt. Ja. En regnponcho. Ja, just det. Det kan du som har den. Sköljt av lite blod från den här. Jag ligger i bilen. Ja, en hazmat suit visst. Ja, jag tänker att hazmat-suiten är väl vattentätt i sig. Jag vill ha ett paraply över min hazmat-suit. Och plommonstop. Ja. Jag vill inte riktigt veta hur winen luktar när hon går omkring i hazmat-suit hela dagen. Inte jag heller. Jag lämnar ju inte dem nu utan vi kör helt enkelt den här vägen. Alla är i bilen. Nu kom vi från väster av någon anledning fast vi är på väg österut. Men jag tänker att vi... Norr istället. Ska vi söderut eller? Jag tror vi ska österut. Ja, ja jag tänkte det med. Vi vänder på kartan så ni åker ut den här vägen. Ja, den söderut så vi åker ut här. Ja. Jag springer efter. Så, tillbaks till resekartan här. Vi borde ha en markör för hunden eller? Jag glömmer inte av den. Men jag tänker att den är väl med mig om den inte är i bilen. Om inte jag säger att jag tar med mig honom. Eller om inte någon säger att de tar med sig honom så sitter han i bakluckan. Okay. Bakluckan? Eller jag har lite utrymme där. Ja. I bagage. Jag har väl lagt någon gammal filt eller någonting till honom. Jag har rätt mycket utrymme här. Längs med floden här eller? Nej, om vi åker i en rak linje ner mot de 2 sjöarna där nere så kommer vi till Skinskatterburg. Ja, hit då. Ja, men då slår jag ett spaning här då. Ja, vill du alla 3 slagen? Överlevnad, jag slår. Oj. Och jag använder min kikare när jag spanar. Oj. Vad kom det upp i spaning? Du fick 2 lyckade. Oj. Jag får ju använda min fräsiga kikare nu. Jag insåg just att jag har plus för att göra läger. Jag har quartermaster-skillen. Kunde jag ju använt igår. Du som är så för en gångs skull riktigt vass i spanandet. Du ser att det är en kammo-förklädd näste där med sovjetiska soldater längre fram. App. Vi har ett skyttenäste här. Jag stannar. Var? Jag ser det inte. Ja, ungefär klockan... Får jag låna kika? Ja, just det här. Ungefär klockan 11. Okej. Hur många verkar de vara? Ser jag det med kikan? Ja, när han pekar åt så ser du dem. De har inte sett er än. Och det är 4 ser ni. Ja, hur verkar de ha nästet riktat mot oss eller åt ett helt annat håll? Skulle det gå att överraska dem liksom? Eftersom ni överraskar dem så är det ju de är riktat åt ett annat håll längre fram där. Vid en vägkorsning. En bit in i skogen sitter de. Snabb överläggning hörni. Ska vi ta dem eller inte? Vi kan nog överraska dem. Vi kan brassa på och bara skjuta ner dem med... Inte mot ett litet kulsprutenäste. Den sparar vi till vi möter pansarfordon. Det verkar inte vara ett kulsprutenäste. Jag vill ha ett snabbt svar nu. Vad är det för näste då? Det är någon som ligger med ett prickryttegevär och en del
Recon Unit, vad kallar man det för på svenska? Spaningsenhet. Spaningsenhet är det, precis. Det vore ju inte så dumt att komma över lite sådana grejer. Snabb överläggning. Är ni beredda att göra en attack? I så fall måste alla vara helt på tårna, inget fjansande. Frågan, vill vi göra med på attack? Ska vi smyga upp på dem? Eller ska vi bara öppna jag tänker nog stora artilleriet med bilen, och så när vi kommer närmare så hoppar Drew och Weiner ut och cirklar dem från varsitt håll. Jag kan ta dem på avstånd. Ja, men hoppa ur då och lägg dig på lur om du har prickskyttegevär. Har du det? Jaktgevär, men det funkar. Okej. Kan du ta dem på det avståndet? Kan du nå ända dit bort, eller? Jag vet inte hur långt. Vi får kolla här först hur långt ifrån det är snabbt. Jag visste jag skulle gå sniperutbildningen. Ja, då är det skog och då är det avstånd för möten 2D10 slår ni då. Hur långt bort? Ja. Ska jag göra det så kör du bilen, eller? Nej, jag kan slå jag som hittar dem. Ja, yes. Så ni hittar de 12 rutor bort innan de har hittat er. De är ändå väl förskansade. Det är rätt utstuderat. De har haft mycket tid på sig och kamouflera sig där i väggrenen. Så att ni får berömma eller Henry 12 rutor bort, vad innebär det? Är det liksom 12 rutor på en sån lokalkarta? 12 rutor på en lokalkarta. Precis, på en lokalkarta, ja. Har de sandsäckar, skyttevärn? Ja, men vi kommer ju från andra hållet. Nej, det är inga sandsäckar. Det är en recon, alltså spaningsenhet som har gömt sig där. Ja. Det är inte för att barrikaderas eller så. För skansar, nej, precis. Alltså, ni kan inte se om de har någon sån här stor kommunikationsradio. Det har de ju säkert om det är en recon unit. Nu tar vi och skriver till verket. Weiner, vill du köra bilen istället för att springa i skogen? Okej. Yes. Jag ger dig nycklarna och går ut i skogen och cirklar då. Jag springer i skogen. Vad ska jag göra med att köra bilen? Vart ska jag? Du ska på dem. Aha! Nej, men alltså... Du är... Nu har vi bytt plats. Nu kör du. Ja, men jag... Säger jag och osäkrar min revolver. Jag har ingen körkort. Du ska bara köra rakt fram. Du behöver ingen körkort för det. Du ska köra rakt fram. Hålla dig stadigt på vägen och se till att inte köra på någon mina och inte hålla på och snurra för mycket så att Henry inte kan sikta ordentligt. Han är kvar. Ja, Henry är den stora kalaset och han kommer göra underverk när Drew har tagit ut de första. Jag tror det var så har alla ungefär koll på vad vi gör, för då skriver vi till verket. Ja. Bra, då kör vi. Okay. Jag lubbar lite förväg innan du skjuter Drew. Och så fort han har dragit första skottet så bara blåser ni rakt på och jag måste ta mig lite närmare också. Jag börjar ut i skogen. Jag går på vänstersidan om Drew är på högersidan och så börjar jag lubba genom skogen utan att föra för mycket oväsen. Vi får nog ta det här efter faktiskt. För att det kommer ta ett tag för mig att bygga ihop den kartan. Det hade varit enklare ifall det var ett fysiskt möte. Hade kunnat lagt ihop de här kartorna. Det är rimligt, det var en kvart kvar så det är ju lugnt. Så vi kan rolla av lite istället. Ja, men då kan vi sluta lite tidigare den här gången. Ja. För att det kommer ändå få vänta på mig när jag håller på att bygga samman här. Ja. Men tack för idag. Ja, tack själv. Ja. Jätteroligt. Det var mysigt ändå, även om det inte hände så mycket den här omgången. Ja, men det behöver inte hända. Det var massa åka runt i cirkel den här gången. Det är åka tillbaka till ni kom. Och vi har fått chans att rollspela lite sådär, så att det känns... Ja, vi har fått se Frank, aka Dirtman, gå in i en skådespeleri av stönande.
Ja. Ja. Och vi har till slut hittat Jag vet våran... inte om det var så bra eller om det var dåligt, men ja. Och vi har till slut hittat våran älskade kikare. Ja, Ja. precis. Vi hittade lite loot, det var ju bra. Det var lite coolt. Ja, det behövde vi. Och vi dödade inga oskyldiga den här gången. Nej, Jag tror inte vi dödade någon civilare. Nej, vi Det är räddade vinst. ingen. Vinst varje session hittar jag det. Ja. inte ens ett djur. Nej, just Nej. det. Och vi gav hunden mat. Ja, ja. Vi börjar Oj, få så. väldigt mycket grejer i bilen alltså. Mm. Yes. Vi skulle ju Ja, kanske kunna knäppt en varg där när de ändå var så nära utanför huset. Men vi, Så hade vi fått slåss med 4 till. ja. Det måste vara fint. vi Jag kan var inte knäppa sugen ihop. på det. Ja, men då har det Ja, varit jag säger mat i alla hej då. fall. Är det Hejdå. du eller Trigger Henry som Hejdå. talar nu? Ja. Ja. Yes. Ja, men då Det är så. bra. Då får jag Ja, det var hälsa kul. till dig också. Ja. Ja. Vi Säger vi? hoppar på det. Ja, Ja. hej då. Hej, hej.